Då får man höra att manligheten är i kris och då utbrister jag alltid: va? Är jag i kris? Jag som är så himla balanserad och välmående. Men det finns fler män än jag. Många av oss verkar bli förlorare i vår moderna värld. Det säger till och med vårt största riksdagsparti numera. De senaste 20 årens samhällsutveckling har slagit hårdare mot killar än vad den har gjort för tjejer. Vad vi socialdemokrater och övriga samhället har missat, det är att se hur hårt de unga killarna har drabbats. Så lät det när sossarna presenterade sin samhällsanalys tidigare i vintras, var en oväntad central poäng, alltså att feminismen har gått för långt. De använde inte exakt de orden, men om man läste lite mellan raderna hade talskrivaren kunnat vara italienare. Men stämmer det då? Lever vi i en tid som i sin iver att lyfta fram kvinnan glömt bort penisbärarna? Är verkligen manligheten i kris? Kanske. Det skulle i så fall kunna förklara varför den här killen de senaste åren har växt fram som unga killars främsta förebild. I would not see my infidelity as nearly anywhere near even 1% as disgusting as female infidelity. If you have a woman and you're truly cool and you're truly together and she truly loves you, you come home. Have you been out? You fucked that bitch. I did fuck that bitch. You know what? I fucked her, but her tits are not as good as yours. Come here. And if some of my views come across in a misogynistic tone, then that is your problem. Det är Andrew Tate, en före detta världsmästare i kickboxning, som sadlade om och blev någon slags internetpimp. Han har byggt en del av sin förmögenhet på camgirl-verksamhet. Där ska han då ha manipulerat och tvingat unga kvinnor att sälja sexuella tjänster över nätet. Och han står åtalad i Rumänien för det samt våldtäkt. Och Socialdemokraterna nämner faktiskt just Tate i sin samhällsanalys som en förebild för unga män. Tate, han visar upp sina cigarrer, sina bilar, sin kvinnosyn som är, vad ska vi kalla den, gammelmodig. Och han är enormt populär. Förra året var han en av de mest googlade personerna i världen. Bland unga män i Sverige är han så stor att han till och med letat sig in i skolundervisningen. På Videdalsskolan i Malmö har elever sett en dokumentär om influencern Andrew Tate som har miljoner följare på sociala medier. Han säger att män ska vara mäktigare, de ska vara mannen i huset och att kvinnorna ska vara typ så sagt slavar. Så han har ju inte fel i sak, men det är sättet han... Ingen applåder, en kille som applåderade skämmes, gå ut i studion omedelbart. Det var ett tydligt skämt. I klassrum över hela landet diskuteras alltså den här misstänkta sexbrottslingen. Min 12-åriga son, han har också haft Tate på schemat. Oavsett vad man tycker om det så är han en del av unga killars värld. Så vad är det då som lockar med Andrew Tate? Jo, han skänker visdom och han erbjuder svar. I've analyzed the entire earth, all of it. I'm about to tell you the root cause of every single problem in the world. Wow, han har löst det. Låt oss höra. The root cause of all of the world's problems is basically that there's not enough men who walk around their houses with swords. Nej, och här har han ju en poäng. Det är ju knappt någon som går runt med svärd längre i vårt samhälle. Jag tror inte jag har sett någon i mitt hus med svärd. Eller det är en kille på tredje våningen som har någon slags sabel. Men det, och man respekterar honom, det gör man. Han får alltid åka hissen själv. Och Tates budskap kan verka galna, men man måste också komma ihåg att han är en motreaktion mot den typen av manliga förebilder som den svenska jämställdhetsiven har odlat fram. Ni vet precis vilken typ av män jag menar. Vi vill skapa en jättevacker helg för pappor. Och kanske intellektfrågor. Vad ska vi göra? What's the thing? Vi kommer ha eld, vi kommer dansa, vi kommer dricka kakao. Alltså, om det där är det svenska alternativet, säger jag bara hit med svärdet. Och svärdet kanske blir extra lockande för den generation unga män som i åratal fått höra att de är roten till allt ont. Jag vet inte om ni minns hur det lät för bara några år sedan. Det blev liksom en sanning att män, alla män, oavsett bakgrund, var privilegierade och problematiska. Om man inte ställde upp på den beskrivningen, då var man liksom en del av problemet. Och det här är såklart anekdotisk bevisföring, men ändå ganska tydligt. Fackförbundet Byggnads, de tog den här bilden 2017. Det här är så Sveriges manligaste fackförbund. 15 klassiska heterogubbar som tog på sig varsin så kallad pussy hat, alltså en vaginamössa, för att säga att feminismen hade gått för kort. Titta vad gulliga de är. Trots det fick de kritik. Alltså, varför är det bara män på bilden? Vilken ojämställd pussy hat-bild ni har tagit, era jävla kvinnohatare.
Och de bara, vad ska vi göra? Det är bara män som jobbar här. Vad ska vi göra mer än att gå runt med kvinnliga könsorgan på huvudet? Men så var tidsandan då i världens mest jämställda land. Så man kan ju förstå om en del män har känt sig lite vilsna kanske. Men är det kris då? Ja, på ett område är det definitivt det, i skolan. Man ser ju ganska snabbt när man ser statistik, den är alltid könsuppdelad. Så kunde man ju inte låta bli att se att allting, tjejer är bättre på allt. Mm. Ja, tjejer är tydligen bättre på allt. Allt förutom idrott, där är vi fortfarande kungar. Så att manlighetens sista bastion är alltså då sorgligt nog tydligen spökboll. Men statistiken är tydlig. 52% av kvinnorna läser vidare efter gymnasiet, bara 39% av männen. Och generellt sett är killarna så missanpassade till dagens skola att precis varenda jävel springer om oss. Utrikesfödda tjejer klarar idag skolan bättre än inrikesfödda killar. Och det går med rätta att därför kalla det skolsystem som har vuxit fram för en sorts tjejskola. Förstår ni då hur illa det är för killarna? Alltså inte ens försprånget inrikesfödd är tillräckligt längre. Det är ju sorgligt, tycker jag, att den gamla hediga superkraften inrikesfödd nu förlorat all sin kraft. Det var min favoritsuperhjälte som grabb, inrikesmannen. Åh, han var så inrikesfödd. Ja, jag vet inte om ni minns, han fick ju sina superkrafter när han som barn blev biten av en sån radioaktiv länsman. Och så var han bara... Han var underbar. Men varför halkar pojkarna efter då? Ja, det är faktiskt inte forskarvärlden helt överens om. Men det finns studier som tyder på att den svenska skolan utvecklats åt ett håll som gynnar flickor med mer fokus på eget ansvar och fritt kunskapssökande. Killars hjärnor behöver mer sträng magister som tydligt säger läs bok, av med keps, putsa svärd, tydlighet. Oavsett vad anledningen är till försprånget tar tjejerna med sig det in i arbetslivet. Och idag dominerar kvinnor på många myndigheter som chefer på regeringskansliet. Arbetsplatser som män snart bara kan komma in på genom att hacka dem. Och dessutom, och det här kanske är det värsta av allt, killar som lämnas på efterkälken, och fy fan vad starkt, de får inte ligga. För killar som inte klarar skolan, de kommer inte bara få svårt att skaffa jobb och en inkomst. De kommer också bli bortvalda av tjejer, som partners och som pappor. Exakt. För oavsett hur jämställd vi lyckas göra samhällspyramiden så väljer kvinnor fortfarande partners bland de män som är på samma nivå eller högre upp i pyramiden. Det är väldigt sällan som de går hem med någon med lägre utbildning eller lön, eller längd för den delen, än den de själva har. Jag vet, det är sant, eller hur? Resultatet blev att längst ner i pyramiden, eller om vi ska vara ännu mer specifika, längst in på Casino Cosmopol, hittar en viss sorts män, en slaskman. Och nu ska Casino Cosmopol dessutom stänga, så nu har de inte ens någonstans att förlora sina pengar på. Men resten av pyramiden, den kanske är jämställd. Men det är alltså inte manligheten som är i kris där, som bland programledare. Alltså faktum är att jag själv hade aldrig ens gjort tv innan det här. Jag bara dök upp här i receptionen på SVT och så visade jag upp min penis och sa de, vilket program vill du ha? Tack. Lex Kroner tror jag det heter. Så här uppe är det sig likt, men inte där nere. Mer än var tredje kille mellan 18 och 30 beskriver sitt liv som meningslöst. Och Mats Lindgren tror att ökad ensamhet kan vara en del av förklaringen. Det är många fler unga män som har svaga sociala nätverk än unga kvinnor. Var tredje kille upplever livet som meningslöst. Det är ganska starkt. Och för efter misslyckad skolgång, arbetslöshet och evigt singelliv så kommer ensamhet, psykisk ohälsa och missbruk. Unga män är sen sämre på att söka vård för sina problem och går oftare på bidrag. Idag är den vanligaste dödsorsaken bland män mellan 15 och 44 år självmord. Om man tycker livet är meningslöst så ger man upp på samhället. Och till slut sitter man bara där med sin stationära dator som man pimpat med cool belysning och extra mycket RAM-minne. Och då plötsligt dyker det upp någon där på skärmen. En skallig man som ger svar. En man som för min talan. What do you say to young men who come to you for advice, who feel lost, who don't really know where they fit into society? I say that life as a man is exceptionally difficult. I say the most beautiful and the most terrifying thing about being a man is you're born without value. Society doesn't care about you. You're only going to be cared about based on how useful you are. Det är lite synd att den enda som talar direkt till unga killar idag råkar bete sig som en misogyn hallick. Alltså det är den värsta formen av hallick, de misogyna. För med Tate som ledstjärna så är unga mäns värderingar på väg att förändras i rask takt. Efter decennier och kamp för jämställdhet står nu killar och tjejer ironiskt nog längre ifrån varann än någonsin tidigare. Åtminstone politiskt. Kolla bara siffrorna. De ser väldigt olika ut, olika färger och siffror. Kan inte bli mer olika än det där. Och faktum är att det är just de unga männen som i högst utsträckning ser kvinnors ökade rättigheter som ett hot mot sina egna möjligheter. Och det här är helt nytt.
Sen måste man kanske stanna upp här och fråga, är det här verkligen en fråga om en kris för manligheten? Alltså handlar det egentligen inte bara om att det äntligen nu går bättre för alla ladies, alla sexy ladies? Att killar blir av med vissa medfödda privilegier är snarare ett tecken på att vi är på väg åt rätt håll i samhället. Och så kanske det är, men man måste ändå ta de här bortglömda männen på allvar. För de kanske försvinner från arbetsmarknaden, men de dyker istället upp på andra ställen. Som i larmrapporter från Säpo. I sina årsrapporter har Säpo allt tydligare börjat uppmärksamma att ensamhet och utanförskap kan vara en trigger som driver gärningsmän att utföra attentat. Det är så enkelt att skicka hot och hat och kränkningar mot förtroendevalda eller myndighetsföreträdare eller för den skull kvinnor där kvinnor är extra drabbade. Blir marginaliserade män inte farliga för sig själva så blir de det för sin omgivning. Vi riskerar att få ett könskrig här och sossarna, de har valt sida. I fjol insåg de att fan, räknas slaskmännens röster också. Då byter vi lag. För det är så de jobbar. Det är samma sossar som nyss stod och stolt proklamerade det här. Sveriges nya regering är en feministisk regering. Hämmande könsroller och strukturer ska bekämpas. Ett arbete med genusbudgetering i budgetpropositionen påbörjas. Genusbudgetering, smaka på det ordet. Det är bara så knappt 10 år sedan. Men det känns som om man ser bilder från en svunnen epok. Alltså, lika främmande som att höra en politiker idag utropa att vi kommer slopa tullarna på kryddor från främre orienten. Varför gör sossarna alltid såna här helomvändningar i alla frågor som är invandringen eller i NATO-frågan och nu med feminismen? Alltså, vi tyckte det när vi sa det, men nu tycker vi tvärtom och det har vi alltid tyckt. Och dessutom borde ni skämmas för att ni tyckte som vi gjorde då. Det är tydligt. Alltså man undrar vilket håll vinden blåser, så kan man bara hissa upp en sosse i en flaggstång så berättar hon det för dig. Det är ditåt, det är ditåt. Men du sa ju hitåt igår. Jo, det blåser så mycket här uppe på toppen, man kan inte hålla koll på allt. Men hur då, hur mår då männen idag? Jo tack, det går väl ingen nöd på just mig, jag har det ganska bra. Men inte alla män, inte slaskmännen. Det är synd om slaskmännen som Strindberg en gång vackert skrev. Nu blåser nya vindar. Det är dags för slaskmännen att få kliva fram. Och här ikväll för att ta den plats samhället i ett decennium förnekat om ett sångnummer av männen som samhället försköt. Varför har killar så dumma huvuden? Varför har killar så svårt att lyckas? Och vad gör en grabb som vill knulla när alla ropar? Vem är han? Betamail. Han är fan sämst. Varför har du inte ett svärd? Ska en grabb sitta tyst va och bara vänta på att en kvinna ska lämna lite plats? Han är sämst på allt nu utom på självmord och kanske spökboll. Ska en kille helt ge upp eller ska han lyssna på Tate och förslava hyndor och skrika nu efter 10 långa år så är det slut med ett förtryck? Killar, vi måste höja våra röster för att höras. Här ser ni offren för feminismen. Mot varje girigt honjur måste kampen föras. Ska jag, som inrikesfödd penisbärare, med godkänt betyg i flera olika ämnen, helt sakna privilegier? Eller är det bara jag som börjar känna att det är något fel på lagen? Killar, vi måste höja våra röster för att höras. Killar, vi måste sänka våra kvinnor för att finna. Tack för ikväll. Vilket program, kramens laskman redan idag. Killar, vi måste höja våra röster för att höras. Killar, vi måste höja våra röster för att höras. Hej!
Hej. Hej.